Ja, jeg får si gåan det, Atter, og velkommen til hessa sendingsna Hjartamál. Hette er så tantria og i røyene. Og tjama som gester Poul Færø, og vi færre at tåsa sammen. Og det har vi ut fra Hjartamál. Og jeg hoksa sindri om at her vi Hjartamál eisne, et er hva det er okkara Hjartamál er, men det er så vidt ikke å få fætru, det er hva er det som ligger av Guds hjärsta, av færisens hjärsta. Så jeg får si at det er Poul, og ja, velkommen. Jeg vet det, takk. Takk, Gjersta Lea. Ja, det er lykka som helder fram med at livet heter her ved Hjartamál. Og til sosialt samtidig du først inn og i skriften her, vi høves Hjartamál når jeg går til fri eia. Så legger du mest til at det er omvendelig vel fragrøyt hva vi Hjartamál Guds er og hva det ikke er. Og jeg husker om dette her som vi enda vid sørste fer, i fjerde kapittel og i fjerde pelsbrevet, at vi leser dette her at han sier, og han sier vers 8, og hever fram om alt, brennande kærløyka, kvør til annan. Etla kvørst til annan, tog kärlöken fjäller fjällt sända. Det vill säga att Hjartamálet som går till er är fjäller fjällt sända. Ja. Och i livet som människor nu, i köknen och om tog vid älskat hej. Och åttan är att vi inte hoxar om det, men jag vill göra det. Tog vi göra det vid kärlöken till kvartanna. Og kærløgjen, han fjæller fjælt sinta. Det er et utrolig landarmal. Det er vi tog som det tøyna vi liv og i, for det er så negv, som en sanger sier, av veren og sint enn svevora, sier sangeren. Usreds god verser her. Fredsson er valgt han hever. Og ta valgt han hever og heie, er så størst, at han kom til sjølver færet av Golgata og teka bort og synd alt samsyns. Yeah. Og nå livet vi, og jeg som liker meg her, så langt som vi er liker meg, så er vi bort fra henne, og tar vi færet bort og liker meg, hvis det er Arne Herren kommer og omskaper liker meg akkurat, ved hånd og lykt, Arne vil være rikt bort og gjøre noe nå. Ja, så færa vi det her var hendene her, kunne vi kalla Heimsens troplaga til synd. Og synd sagt av Jakob at han hatt, og Jakobs brannon, at alt som ikke er av trygg synd. Kjennom tryggvande tryggven synd av fløy. Altså hun ikke fangt ved synd. Akkurat, nei nettopp. Ja, og tøy kunne vi ta vi så færre tjøkken etter fjøra kapitlet, og vi nå må vi fløyre ting sørste fær, sørste at jeg, at han forbøyner vi under å si et her i nødvendig verset, at vi er gjestet blod kvart vi anna, at det er et her knyttet på kvart vi anna, altså til akkurat samfellet som mennesker, om vi sørste for en annen eller ikke, at vi tar vi samfellet her vi att som är vi och vi att hitcha eller höra att vi är justa blöj kvart vi andra åttan att mönskast och vi vet att vad det är att mönskast och hur man Petter skriver sådana här om det här mönskvera tog han är själv runt där och sin äkna löjve till togen han är fyllt vid Jesus är Gudsen arvse Jesus var en han. Gudsen Jesus omkant en mannskeist av av det gav vi seg. Nettopp, ja. Og han mannskeist av som nekvån. Som, ja, som han slett slapp av i så langt som Jesus var til stedet. Og da sier Jesus vidtår at tikk til gakene at det er færre borster, det er færre ikke borster, så kommer han igjen nicht. Men da er færren skal sende at det kan han, og så skal han sannføre
heimen om synd og tekken om rettvise, og høvdingen i hesen heimen at han er dømt det som synd rettvise. Og det er verilagt. Ikke av menneskast. Og Kristus, altså. Altså, at det er så størst, at, og det blir vi å vekse for dem her, tog at vi leser vågjere, han sier her, og til vers 12. Ettersom ein og kvar hever finnes nøyek av, og tjene såleis hver øren vi henne, som gaver hushalderer, i vår markfald og nøyek av. Så nå er ikke vi av hinnom, nå han tar seg nøyek av. Det är nya gavar Guds är av att lova Kristi Jesu och oj Jesu hese gavarna likor all okkara tillvera av allt gömt och är alla liva oj nya gavar och inte oj och i tröj som är vill självor utan naturliga utan naturliga ja utan naturliga och jag minns sig är fisk för fäck. Fick uppenbarelsen Paulus säger i Efesbrevet kapitel 8 och här från 18 verset att han ber för den tryggvande i Efesos. Han ber om att det ska få andra vursdans och det ska få uppenbarelsen kunskap om han, om Kristus. Att så tjocka så röjker det dåligt arver hans här er i mittlen in i höjlen. Att så tjocka så omättliga stor kraft hans här er som oj och om viskar den kraften som röste Jesus upp från dem dig. Så vi sitter här och ska in i en vursdom. Som jag säger att öttas herran är vursdomar. Och så om vi tog sig ett ytla, att skutsa ett ytla till vit. Säger jag på 88. Och detta sitter vi här vi och morgon. Vitt bajer och han som tecker upp. Och vi undrar herran fyra. Att han över vi antas ju någon alltså det heter flott inne lovakar i Vetlo. Mm. Ja. Och en minst som man skulle säga Janne tar ju i tala först för de här Ebenezer. Och som en mer och fackrast alltid onkor då. Det andra slår att det alltid jag säger att jag kommer möta Ebenezer. Han säger det alltid så en sällan hat han säger. Paul hever Herren lagt til et år av hjertet, så halte ikke alt. Akkurat. Halte ikke alt. Ikke til at du skal alt, eller, men hever Herren lagt av hjertet. Ja. Og til gamle satt og fyr, her som er samleist, at talerstolen var ikke fruer. Nei. Talerstolen var fruer for et han som har gjett år fra Herren. Ja, akkurat. At bedre først. Ja, ja. Så nei, vi var da i sin utsak nå. Ja. Är en tällarstol som står mitt i samkomne här och här man står och tällar. Jag minns det amatörin. Två vet ju att abbaten, va? Dánial, ja. Dánial och hon är att Elspa. Elspa, hon var att Trollandes sida. Ja, ja, ja. Och hon kom till mig en aftan när jag hade möte och vi undrar heter här som man säger vem med kvart och en ny gåva kunde bryta människan. En människa som har ju så ganska tjejliga nottler, säger hon. Och som inte dömde rättliga. Mm. Men så händer det att det här människa tycker om att Jesu och ävet liv. Som är trygg vad Jesu är ävet liv. Gavan, nej gav oss, är ävet liv. Och i Kristi Jesu, herre och kare. Jag kan så tänka att du bröjt av människa till att vara helt ett annat människa. Ja. Ja. Det är fantastiskt. Jag kommer ihåg om en man som vi så kommer att känna att han flott till skåpen här i Halvfems. Ja. Och han kom till trygg cirka halvt år 18 år. Ja. Och brännande med att han ändå. Ja. Och så minns det, han fortalte att han var i sin gamla liv. Ja. Och då var han alltid överskad, han fotlade när han var i landet. Ja. Och ingen orskade han. Nej. Och tej rönt jag checka så för John och så vart att last han ju hur när så såg att han kom. Och han sa han var så mycket besätter som han tog till att utav besätter ändå men att han kräp under vintern för att inte skulle sucha sig och så lepa den här är det och till öl irritationen. Ja.
Men han brøttest fullkomlig. Ja. Fullkomlig. Ja, og et av de ting som han fortalte meg, eisen var, hvordan jeg hokset om det, la jeg merke til at alt det som hei vi fløskene gjør, at det var bare vekk. Ja. Utan at han hei hokset om det hele tiden. Så det kan være noe av som omhever lagt merke til eisen. Ja, vårt og de gamle som vokser opp, de opplevde det til vi har kommet til trygg. Ja. Og omvendte seg, altså. Ja. Og fullkomlig brøtt det, og mennesker fra å være noe helt annet til å være noe som det. Som så å si, alle skal være. Ja, som det ikke er naturlig. Nettopp. Men så kom vi i så gav. Ja. Och hade här samsvärar så omätliga väl vi årgods och det som året lärer om den nödja löjve. Då om det här är i Kristus så är det nödja skapning. Ja? Och det gamla, han säger om det gamla, det färre och det gamla det var det nöjt. Och så säger han alltid det här för att gå ut som i Kristus samt och vissa själva. Och året läge här till särsta står upp. Allt är därför gott som oj Kristus är samt i och om vi ser själva. Alltså hade gott som säger det. Yeah. Samt i och om vi ser själva. Så gav han någon tjänst och satt där som vi sitter och gör det där. Yeah. Till ödlas. Ja, yeah, för mig är det här ganska nöjd av den största versen som stannar. Oj, bröden till Paulus. Ja. Det kan ta på Lisa Lydsen och Övarsen här. Vi tar ut till det här. Här i femte kapitlet. Og han sier her at, du citerer det her, at, ja, her er det, jeg fann meg det frem og gjerne, tar vi til å se sammen. Ja. Her etter kjenner vi til omgang etter halten. Ja. Om vi så har kjent Kristus etter halten, kjenner vi til han jo ikke langt så. Om du en i Kristus, han nødt til skapning, og gamle færre til vår nødt. Og alt til fra gode som vi Kristus samt i okken vise kjølven, og gav okken tjeneste sattarene, tog i Kristus samt i god heimen vise kjølven. Og tilrokner teimen, altså til å si heimen, ikke synder tære. Og han har lagt ned i okken og sattarene, vi der da sender på i sted Kristus her, som det har vært god og anmøte vi okken. Vi bia og i sted Kristus her. Være satt vi god. Han som kjente ikke sin, det gjør det han til sin, fyr okken, for at vi i hånden skulle være rettvis og god. Og jeg får en av fire tøyene, jeg hittet etter sånn, hva det er vi satt og samt, hva det er året, hva det kom fra. Ja. Og det kommer opp rona lige fra å veksle. Akkurat som da man veksler penger, man får, jo, man gjør det enn kanskje. Ja. Man får inn i banken, vi så inn noen føreskelle danske kroner, og vil ha det utdatter i enskene, punten, ja. Eller hva det skal være. Ja. Og så først, du først for så vidt samme vire ut i fremmede, gjaldere ja. Noen, ja. Og så er syndet trekt fra. Men du bryter om, ja. Og det er det som han sier her, at god gjør vi åkken. Og det ender, det verset som ender her, han som kjente ikke synd, gjorde han til synd fyr okken, fyre, altså, nå kommer det veksler ikke fram, fyre vidt og i hånden skulle være rettvis og gods. Så god til å veksle vi okken, til det som ligger i seg her sattene, og sier at vi er samter vi goda. Og det er jo helt annet stand, det er ikke den vanlige naturlige vekslingen, at vi får lykke for lykke, her får vi akkurat øvått. Ja, at det er øyelig verslet, tror jeg, jag att jag ska läsa detta som nu får jag läsa men det passar för alla nu att här som du säger tror i här som fjärde kapitel i fjärde Petrusbrevet i början den här så tjocka att Petrus firmar som skriver och han säger här i första verset att tajna Kristus är väl det i halten om skulle ösna tid vapna tyckon vid samma sinnade tog tan och i li hever i halten om hever anka gira vid sin lång. Det så ikke fyrer meg dette her, at nå er det her ikke oppfyrer Petrus, som ikke gikk oppfyrer noen, medan Jesus levd. At Jesus la i fyrer seg og i alt. Han tok Petrus av synd av seg. Ja, nettopp. Og gikk i deg igjen, og samtidig tok han alle synd, hansens, visser i deg. Og tegne han så røst opp at så kom han ikke tilrakne hjemme noen, etter Petrus, synden av meg. Nei.
Och så säger han när Anne här att han säger det. Och kvitt kört han till han. Jo, han säger att han som lever i halten om han har inte att göra vid sent långt. Det är väldigt långt där med allt det du läste. Petra är sandig av livet och i halten om av sig själv. Då han svag Jesus för ut och grät borskliga. Jesus såg det av honom. Men allt det här som Petra inte klarar i och som man måste gråta om så jag fast det som var och så nyttjer han var och inte tog det till. Nu ser Herren vid han eller ser han här i brevn om så att ditt liv att jag tog det till efter i halten om inte efter människalisten men efter vilja gott. Så också att det är tid att han kunde dödja och rys uppfattor och ända tack och om vi är i himmelen att han har varit just det. Tog är att han var röjner. Alltså han. Det var ikke svik i hånden, og han sier enda vi sinne samtidig. Ja, hver av tikkene kan vise han akkurat sin som er. Hei, du tør ha sagt han. Nei, det er ikke det. Helt ikke noe er en tryggvande bæver, og rett og slett noe å si. Jeg sier ikke vi er folk. Kan du vise han akkurat sin som er? Nei, det kan jeg ikke. Jeg kan si det. Men i Kristus er så litt satt korsene. Ja, det är sagt av Kristus, men det är så lätt att gå tak nu i Kristus. Och till en så stor frälsa att han säger vid mig inte en att det är näck vår största tryggva. Men jag säger, vad är vår största tryggva? Alltså, är det någon mörsk fyra kvart tryggven? Alltså, jag tryggver på att det är faktiskt akkurat övrigt. Ja. Att det är vår största till att rumas här uppe i hatten och tjocken. Och tog man tryggven till den. Ja, nettopp. Det är bara tryggven som kan gripa till det här. Och det är den tryggven som ändå är given och som en gava för att gå till det. Nettopp. Så inte människa är fast sådär in i det här. Att det är så själv hon klarar att ruma till fotla fiddling som god djävul och hon vitrunna. Nettopp. Vi sång så ofta för dessa gamla sangerna. Tryggven, bärs tryggven. Och Jesu blev löjsa kan hjärsta löjor. Och så heter löjv, löjv. Och ett ävet löjv djävat här Jesus kan ojna. Löjv, löjv. Och i överflöv är och i hans blöv vi har löjna. Så säger det här verset. Vann vill du djäcka när myska det? Fav var du tejan känta. Görsten och mång är och tog tog glä. Är du nu tog glä? Tojtej till Jesus är vänt. Alltså, det är en otrolig kraft som utvecklas. Tojtej och väntet där till Jesus. Så särskilt att det blev satt ju kvinnan i här. Kämmer snöjtjande i mitten falske. Fajer person om vid falten av kläderna så är det grönt. Och en tjej som hon huxar, för hon har spilt alla pengarna väck, lacknar. Och hon har hjälpt för tjej. Och det är bara en möjlighet efter att nästa vända klattanfalten är de fyra. Jag såg inte annan fyra, men de touchade sig fyra. Och Jesus kände bara en av vägen. Han visste att jag lyckade lära hur det var. Att han kraftsäck ut från sig här och spyrde för hur det nämnde mig. Och så har jag alltid här varit förklaringar att du spyrst. Och just ger så ord i mannen mig och spyrde hur det nämnde mig. Det var så mycket möjligt. Men han visste. Han visste. Han vill tjäna fram. Ja. Han visste att det var tryggven som var kopplad på henne. Ja, tryggven sa henne. Ja. Och till den rätta personen. Mm. Känner. Och lät mig nog inte göra att han får en attra i det jag inte klarar att säga till henne som är attra. Ja. Jag har alltid vitt nämnt det här med att ändra några kapitel någon här och i fjärde kapitlet av Petri. Han säger här att ja, han säger ången, vers 15, ången av tyckon var loja som mandrapare, tjövor, ildkira mävor, etta som tann läggs ut i vidskift för andra. Jag har alltid undrat som heter här. Jag har sett att det här samband vi häser framåtan. Ha? Mm. Men det säger man bara att det här fjällsynta är ju allt. Är det sant? Ja. Och här är ången månader. Ja. Och som sa alltså, i för god tid han inte månader. Nej. Men så säger han det här att ja, inte man lojar som att det är. Men lojar han som kristen. Det är uttryckt. Lojar han som kristen. Så ska han prysa god
fyrir hetta ná. Og ég maður sé að það segir það sem fólklaði fyrir svona morgunin það var breybróti gattana her eða aðeim breybróti stand það var en ung jenta som fyrir út í samband við gudsversk og ett halvt år halvt ditt av er og jeg kom hoksa meg til her da jeg byrja i og vi fortalte oss da fyrir dag at da ber jeg herran om at jeg var så sarstor og han måtte ikke leta meg komme loja mer enn jeg tolte tog at så gav seg bare kasta jeg fram her så var det min reaksjon på dette her hvis jeg nå møtte en ekvistigere lojeng eller spottan eller hva det nå var og han leta ankjenta det var alt det var ikke motsatt det er ikke stå røntina så var det mennesker som hjelp meg vujar og det var ikke mennesker som kjente men det visste at det er tøytningen av at kommer vidt av mennesker og i Kristi sted ja. Og men så tøyen som tøyen renner og fyrer sted og kommer lengt opp i arne så kommer så lojengene spekler og viser seg på ilska mata og nå fødde jeg meg her altså jeg fødde meg i åren og tar jeg til å hente da tøy at løyer han som kristen, sier han her, så skal han ikke skammes, og til at jeg var så bensje for det, men prøyser god til friheten av ham. Og så legger han at tøyen jo kommet nå, tar jeg dømeren skal begynne. Og begynner han ved huset gods, og begynner han ved huset gods, sa börja i husgods. Han ska börja i husgods och börjar han vid åkken kvärt värdet av ente torra som är evangeliegods ävlogen. Det har jag så rakt det med. Det har jag läst detta sist. Jag kanske kväpper mig vid att åkert är som ger att jag loge vägna till det som är i augusts nage. Men han väntar sjövna från att hon till dig som inte är lojen. Att det är öresäst. Du är bara framman ontan och i tre kapitel i början här säger han till att om onkel inte vill akta år onkel med vår och han ger till vysing kvoss en kona som är en man som inte vill akta år ska börja sig att vinna mannen. Og han gjør seg til rannsjene at som løsset kåner, vil jeg tenke ekte malen undergivende, fire at høyre og ikke vil i akte året, kunne være vunnet 8 år ved et for kånes øyne. Det er sånn at røyne apotekere og gjøtta. Og prøye tekere å være, og ikke utvarses, men, sier han 3-4 verset, at det er utrett dolda mennesker i hjertens. Vi er noen spek for å stille antall. Og hva sier han om at det er? Jeg får ganskelig prøye som er god til ekvære døra børst. Og nå sier det at han er mennesker. Og henne kvinner han har livet her, og midtelen sin bøtten og sin mann, og mer vil ikke. Og herren sier til han, kjerper hatta, så skal du nok vinne mannen til han. Man ser tydelig, Paul, at alt dette her livet, som, dette Kristus livet som vi lever her i tydene, ja. Hvordan er det her å gjøre vi ånder? Ja, alle tøyene. Alle tøyene vi i skiftene, vi tar vi hver en annen. Hvordan vi færer vi hver en øron? Ja. Og er det imot hver en øron? Altså, det er faktisk høyvås her ikke. Det er det, ja. Det er her vi, som du pleier å si, om vi stand eller fattler. Ja. Ja, det er hvordan vi er for øron. Her må jeg så bare si jeg selv, for meg, jeg har ikke alt det i røntene, og verre enn så. Men du har suttet til dette kommer ut på. Og at det her taler til dere, og at det her, av tog at det er Guds nøye og Guds kærlighet, så vener det dere opp på. Hvis det er en fyre til høttene og alt det her, så er det Guds kærlighet og Guds nøye som vener dere opp, og som lytter dere opp. Ja, vi fettler, og vi har ikke vært det alltid som vi eier være, men oppåt. Alla tog in uppåt och fram efter. Ja.
och boning och växter som kommer från honom och bär från honom. Nej, topp. Att det här är ja, är man bara gjort att jag ångt det här vi är helt i att människa öra brötas och så har vi brukt makt. Det har vi brukt det här att förklara att vi att man brötas. Men det är alltid viska motsatt. Alltid? Ja. Det är ångt att viska rätt. Nej. Men tajs har en tala till mig om att det här. Och visste man att det här verset, dolda människa i hjärtan, så är en späck för sitt land och för gånger det pröjer som god jag glädd och jag att vinna och en annan person vi tog. Det är otroligt tanken på stöder. Ja, men det är ut här. Ja. Att en människa är ut här. Ja, netto. Och du ska läta det. Ja. Du ska läta att han lever ut här. Ja. Och ta i också om det här. Så är det kommit till det här som i alla med det största det här. Vi får en annan vid ändan av sentensen, ja. Ja. Och går inte hetta till nu. Ja, ja. Han säger här och ändan av fjärde kapitlet där, ja. Han säger till att och tillbaka att han är här som är läser Jan, ja. Det som är evangeliet och saulogen. Han säger, är inte ut att geva att en rättvåse vore frälstor? Hvordan ska ta gängast hinom godläsa och syndaren? Han säger bara det så. Han säger inte mer. Och så säger han, tog skull och teg som efter vilja Guds loja. Ja, alltså att jag vill ju kunna ska loja, ja. Och så säger han, geva hinom trofasta skapare upp saler skynar och gera det gåa. Ja. Förr satt ofta föräldrarna till mig och bad. Det är inte nästan vitt av någon så gåa. Visst det var också öjliga gott som hände, ja. Och jag måste spela mig själv när jag läser till er. Alltså, har du tillägnat det här? Har du tillägnat det här? Hette här, som man ändrar fjärde kapitlet vid, är tog skull och teg. Det är så tog rattes fyra förr. Att nu är det kanske en vissa mål som sangres i. Men god som visar skakt i oj vårt bikar, list och nej, ja. Det är två av sina egna. Det är god till skångt han och utsatt här. Han skångte bäglyst och nej, ja. Så vidare vi om stötta tog är glömt allt värre än bäg. Så han säger han. Och också ser till att han säger vi med nu. Och han har lärt mig att lojt sentra loja för en annan sanns skål. Att jag ska tjäva honom upp i någon trofasta skapar upp psalm och innan. Och göra det gav. Och nu kommer jag så till femte kapitel. Hvordan rikker så det gav? Men typ att lycka. Ja, kom an. Här vi är loja. Ja. Det som jag tycker att känner faktiskt ganska en till från mig själv. Ja. Det som ger mig största lojning. Ja. Det är jag själv. Det är. Och jag har också om att det här. Eisne, men inte bara jag själv. Men eisne i samband med andra människor. Hvordan det är det, ja. Ja. Det kan nästan geva också en lojning, ja. Men så har vi också den här tanken här, helt nöjliga. Jag vet, är inte kommit till himmel sen? Nej. Så allt händer tillvärlden ser immun till det fullkomna. Ta det fullkomna kämmer, ja. Är en lojning. Ja. Jag vet, är inte här som ett ägavärde. Vi lojar på en måte. Så allt vi ägar till en nyjock och vi har forsmatchen nyjock och vi har talsmann nyjock. Ja. Och panten och allt det här. Ja. Och om du kör det här så var det inte vann om bakom heller. Ja, det tycker vi inte. Men annars är vi som det här, i halvtid och nämnt det här senast, som det här som hängt i hörspersonen uppe på Pilatsröjen. Akkurat. Och i Babel, ja. Eller Babylon. Ja. För tror att det här visste, vi är inte här som vi äger vi. Ja. Men jag tycker ganska till det här som säger här, ja. Att jag hade sannhet. Ja. Svär upp att det här är. Ja. Att hvis vi i stegen fyra affärer och i okra köttliga krutsch, ja. Vi hessa lojningarna, ja. Att vi djävar till och okon upp till den trofasta skaparen, ja.
Og så vi forfra gjøre det gode. Og så var det så teit å lese Jan til at etter jeg nevnte det. En så langt som vi til likamen bort fra Herren. Ja, nettopp. Det sier jeg ikke om at det. Akkurat, ja. Ja, akkurat det utvis, ja. Ja, ja. Men tar vi til færre bort fra likamen, så vi til hans herre. Nemlig. Han sier ikke at jeg så øynene før, så øynene til. Ta er ikke prosess. Nei. Han tar seg ikke noe prosess. Nei. Ta vi til, men så langt som vi til her, prosessen i gang. Men tar vi til færre likamen, så vi til hans herre. Ja, vi fullkomna kom. Ja. Tossar om i 413. Ja, nettopp. Och tog är det i halvtighet så verkost. Och i femta kapitlet av Petre. Det är nog något som han ger upp för mera så vita. Och han säger, änta vi hinar älst och mittlen tickare. Amen i er. Och han får öliga värsliga fram. Som han och i kjallvor är älste. Och som og vittne om løyengar Kristus her, og som tann og i østene hever lot i dårdene som oppværa skal. Det kommer bare i løyengar Kristus her, dårdene oppværa skal. Så sier han røkte, fylkjegods og tjadikene her, her vi omkjøren vittne, ikke av tvingsle, så kommer jeg som elsetningene, men kjølkrad. Ikke for jeg valg av den vinning, men jeg har fått sin hjørst. Og helt ikke som tar å velge være herrer i samkommende. Eller, ja, helst den samkommende. Men som fire mynter fylkesens. Altså, at bare så helt utrolig. Missat og verkost samtidig. Mm. Det er så missat. Hvis jeg nå får inn i versk herrens, som en vil være Herre, Iver, du, hvor Herre? Herre. Akkurat. Ikke jeg. Jeg er ikke Herre. Altså, og til dette som jeg vil tale, så utrolig sterkt til min akkurat disse togene, som færen er, og særlig så igjen litt, vi tatt det for å sende ingen her, som det er langt og først for å være i luften et eller annet sendt. Sannelig har jeg lov ikke vært det. Men vi tar også en låt i dårlig. Ja, ja. Det er alt utrolig, altså, at det også ser til. Ja. Og så heter jeg Fylke, at det er Fylke Gods, som tjatikon er, jeg var omkjøren, vet du, og ikke at vingsel, men sjølkraut. Det er så verkert uttrykt. Det er jo også om han sannsyn, hvordan Jesus fører, ja? Fyrir seg av en frivilliger, tjekk, fyrir te, fyrir med, ute av Golgata bannet, jeg tror. Han selv. Ja. Han selvkraft. Ja. Ikke. At han sægist undan tog, som han var, og gjør seg varna som tænare, og tar han var sin fram som menneska, så sette han seg selv anlagt, så han var løyen til deg enn jeg kross deg. Tog var godt. Og sen sett han ekvelig högt. Og så tar løytterne som kommer inn her. Hvor kom vi jo nå til himmels? Til han fører her. Og god sagt han ekvelig högt. Ja. Og det var tog han hei vunnet akkom. Vi så jo noe deg, ja. Vi som var deg jo sent og miste, sier han. Han gjør noen livet i Kristus. Så han kunne ikke fære etter til himmels opprisen. Og da han vet var vi jo at han hatt. At vi har sett vi i honom och i en himmelskajmende Kristus. Och till åka stöv i för god. Och för klara är Roma. Slugan kärlek. Ja, ja. Det där ösne är det här. Ja. Det är bara så störst. Alltså skåen och jag. Och jag tycker till det här en vil och om. Alltså som nu är samlade i berget här. Och tycken som är samlade här. Kvar vi så inom sönder stöv. Eller här som tid är det stött. Han vil hetta. För egen är upplärt. Så rycker du ett ord. Alltså hjärsta ägat här. Och med är upplärt. För det är så tjock så rycker du ett ord. Arbetarna säger. Vill du ta höll då. Och det är så tjock vi inte vill hälsa ägat. Då jag hälsar ägat så tjock att missfatta. Med en hjärsta ägat här. Det är herrens här. Ja. Ja. Och här kommer det in i Filippe Brannan. Där Paulus säger det.
at han lønges etter dem ødlom, og han lønges etter dem ved hjertelig Kristi Jesus. Jeg halte til er hjertemål, ja. Hjertelig Kristi Jesus. Nettopp, ja. Ja. Helt sikkert. Ja. Fast det som er å undre meg, helt fra at jeg kan minnes til etter, hvor sørst du så vel, og i brøven om hvordan du skal være, og hvordan du ikke skal være, ja? Det är väl och jag har saknat öljan där i kunskärningen. Inte att säga att det bara så ska det inte vara, men så ska det vara alltså, som om att det är så nämnt att skifta i varandra. Som att jag får sitt lust, ja. Men det är godamlig oj, ja. Bröven. Ja, det ligger ute, ja. Alltså det är först en oj, säger texten. Ja. Alltså du ser Petra Lloyd. Ja, ja, akkurat. Alltså du ser ordentliga Paulsa Lloyd. Ja, ja. Och Jakobs. Ja, alltså vi tar ofta lente till att göra apostlarna lika fullkomna som Jesus själva. Men det var det inte. Nej, det är framgämmer ens det. Ja. Petter och Galata brev och ta er sida ta svukten av Jesus fjolfer. Ja. Och eller avmakten av fjolfer. Ta han dra sig undan hettningen och Och Paulus sätter ut honom. Och Paulus och Barnabas att han skiltes. Ja, det var inte fullkomna. Nej. Men det stekker ikke vært noe. Og det ble ikke bare at ikke vekk, og det skulle ikke. For jeg får da fullkomne, så er det ikke fullkomne, ja. At det nok stått litt, da. Ja. Og så har vi også hørt at det bare er ganske så uinteressant at det er spandermaten, men altså hvis jeg ikke har funnet ferdig hæsten, så vet jeg ikke hva det er i verden selv. Så jeg sveit i grunden, sagt meg rundt. Bare ved å vite det her. Til ångan sagt man nek, altså bare vite, vilja nek, va? Jeg pleier å si at det er timoner og informasjon, ja. Og så åpenbering. Ja, ja, øylemål. Ja, altså informasjon er viktig og god, ja. Men hun er ikke det endelige. Det er akkurat det samme som Jesus sier, at det er rannsakerskriften, ja. Det er halte at det er alt det er timoner. Og det er det som taler med, men det vil ikke komme til meg. Nei. Skjønner? Nei. Her sørste helse på et tingsnitt. Det er akkurat det, ja. Det är nej. Det som är så tydligt kan mycket att man ser detta som vid August Naja och finns ju åpenbara från God. Ja. Det känns en antivårdstans som tek sig av och ja. Ordliga. Ja. Och som du nämnde ju Jan heter det att fostrar och kom upp och täckte och använde karran. Så har jag suttit av filmer. Alltså. Ja. Och så tar jag vid vid sig om det här har vi mesta goda stränkor. Så har vi alltid då så här. Ja, han är stränkor vi med. Till att jag ska kunna vara så som är så kärleksfotler som tar på till att få mig till att vara i för hinom. Ja, det är akkurat det. Men det strängaste jag har upplevt god i min liv. Ja. Det är att jag har respekterat människa och människor mer än han själv. Ja, hur är det? Ta har han, alltså, ja, alltså ordentliga, jag tar som fyra där. Ja. Ordentliga sett är att in här och gör stan här. Ja, nettopp. Han kräver också fullt och helt. Ja, ja. Så det är att älska människor och ja. Att vara till fyra från annan. Det här märker inte till att vi vira god minne än människa. Nej, omgat det. Vi kunde bara älska människor fullt och helt utifrån Guds kärlek. Akkurat, ja. Och vi får ta ett döme här, men det är faktiskt travet att säga. Det är Jesus här i Matteus 16. Ja. Och han spyr, kan han hålla människor sådana vara? Ja. Och så spelar Petter kvann halta tid människan vill. Och han svärar honom öjliga, klarst och tydliga. Du är sonen i hans livande godsa. Du är Kristus, sonen i hans livande godsa, säger han. Ja. Men så kommer en öjlig förvandling här. Jesus har sagt det här vid Petter och är om samkomna eller kyrkan eller kallar det. Att han ska bygga henne. Så han får fortälla lärarsvännen om godsa att vad ska till för att han kan bygga samkomna? Är att han var loj och dödja. Ja. Ta är det att han människans liv kommer upp i Petrus. Ja. Allt är överhänt i detta.
Og det svære som så Jesus gjever Peter at han har det. Det er så hardt at jeg har aldri funnet på å ha sagt at vi er nære mennesker. Men Jesus kom til, og han gjør det. Og han sier vi igjen, «Vik atter om med Satan». Og han sier med maveren, som några få sättningar framan undan för att veta att han är klättaren som han ska bygga samkomsten. Så jag vet inte vad man kan säga, men man kan gott säga att faktiskt så enten eller är det naturliga och så heter Guds löve. Det är vi löve, det är hela andras löve som är i oss. Och det här och jag har inte alltid varit för att uppfänga det här till att han är strängt över mig på handamattarna. Jag tycker nästan det samma som Peter följde. Ta Jesus säger det via vuggats om med satana. Det är inte akkurat det han säger med, men han lät mig märka det. Han var inte nöktig vid att respektera människor och röntgade att göra ett heimotlig viltar framom att akta han. Och jag kan bara säga, och jag kan säga att jag är tacksam för det. Det är mig. Ja. Det är att jag har lagt så att det till det som Galatbrev säger. I första kapitlet och i Paulus tar sig om nettopp om att det är. Ja. Han säger i vers 6 i ondryst av att det är så kött lätt att det kommer vänta bort från honom i kattla i tikkum. Vi nöjer Kristusar till andra evangelium. Sånt är inte annan er. Bärst är det näkrar som vill vittla tikkum och vilja en rängsnickva evangelium i Kristus. Ja. Men om er sedan ett angel av himlen, men om så vet ett angel av himlen kunjer till en annan evangelium än det som är, som vet har kunjer till en, han vill banna av honom. Alltså det är otroligt som går till nejvor och i sina rökta av åkken. Ja, akkurat. Att vi inte vill inte bort det från att ja. Och så det som är kommer att tänka om det, det var 17 Korintbrev och kapitel 1 och han säger det troligt att det kommer bli en man, ja. Nettopp. Jag lägger kryss från Reinhard Weitsch, ja. Det är vers 2, ja. Han säger, jag kräver ju att det kommer allt. Det passar väl in till att du säger. Akkurat. Jag kräver att det kommer allt som god kräver att det kommer. Jag troligt att det kommer. Som god kräver, ja. Jag troligt att det kommer ju i en man för jag lägger kryss från Reinhard Weitsch. Men det är rätt och fyra att han så armen tar i evo. Vi svik om så inom. Så lades östen i huxan när tickarna skulle spittlas och vändas bort från honom enfalt att tjuskar med Krist. Ja. Alltså det är otroligt som att det är gott. Jag huxar om. Och liv och ja. Och enfalt att tjuskar med Krist. Det är ju största vursdom som finns alltså. Till att säkert och så tänkte jag just om det här och i femte kapitlet av Peter för att jag lukar som komma och jag någon till som han säger på ett attarna här som vi läser där han säger till han helt riktigt som tar det vill jag vara herrar i fylltsen om vers 3 men som fyra mynter fylltsens stäcka det här nu. Och ta iver hir en åpenberas, skulle tid få hin avföljande sigerskrans turtar in. Och så tänker han på en av ojater och säger, somlöst i dunk, veri hinnon äldre och undergivet, och lät det tycken öll, och nu kommer det efter, och i emjuglöjka, först mot i öron, tog i god ständer hinnon stolt och möte, men djävul en emjuglöj. En vore tycken tog under väldigt handgods, så han har tog sig och kan se att det kan högt och kasta alla sorgtäckare och han, för han har omsorgen om fyra tyckor. Vär i etro, värt. Motstövande med vår tyckare, djävulen gånger om som brödande liv och löjter efter kvarn han färd löjt. Stant ju under möte först i trunden. Titt vita ju att det är som och lojinkar är lagt av bröver tyckare i hajmen. Men god allra nöje som kattlar i tyckorn till evig och dörd sojna och i Kristi Jesus efter lojning stått att höj han ska fullkomma, stäffästa och styrka grundfästa tyck.
hansar er valdi og í altru allar er framan. Altså eg hugsa om at det er det sista brotet í alisen og eg skal sjá sama í þess fer. Altså kos stærfast við ero. Ja, honum. Ja, akkurat, ja. Ja. Og ikki tær við stærfast okkum. Nei. Vi okkara hugsanir. Nei, nettopp. Men han leter hugsanirna fer inn og í okkum. Vi tøy fyrir eiga. Akkurat som hoksanen er personen som gjør han verlig i munn og løyve. Han kommer inn, og så tanker til, nå må jeg gjøre det som han sier. Nei, han gjør det. Jeg tror ikke like mer slanker til å ekne til dorskjøpt, og han vil gjøre verset. Ja. Altså, hatt er øyelig ringt å forklare i menneskelige år. Ja, det er. Det är en kraft som viskar och färdiga vera så som han vill och inte som du vill. Akkurat. Och han säger för att jag tror att du läser och hemlighet ligger ut i att han säger en mycket till kontor, ja. Men så säger han här att om måste mannen som vill glöja på honom och så uppskrifterna till er ta och vi tar en mycket och en under väldigt handgods. Ja. Ta standa vid alltså måste mannen i måte, fast og i trunne. Ja. Og fast i trunne kunne vi bare ta i vidt ære, ha en måte og under henne. Passa, ja. Toi, at vi, vi kommer omgang her til at vi i muskån terapien kunne bytte oss selv her opp til at nå vi nå sterske til at vi klarer måte om henne. Ja. Men ta i vidt ære under, ha lagt oss under hans velte som gjør alt valgt, så kan måste man inte göra. Nej. Han kan inte göra. Det men jag minns en unga man det var jag blev tillkallad till när jag är för sen en mamma och ammo den kom och vi var här tar det när tog när det var utomlands och kom hem och så Arne och Tej för i Järfärna och så landade vi andra färjan men själv jag ser när vi kom och så var det en son och då. Og han var tryggvandet med vår. Men han er ikke inn i nærke som konan hans her. Esker, jeg tar yoga. Å, oh, ja. Og det var, jeg kjenner det slett, så jeg kan ikke døme om det. Men han fortalte for meg her, sa togene. I hver skjermen hun får, tror jeg det er. Og så tar hun ferdig grever, så får hun til. Jeg ser av og jeg får til huset. Så fortalte han för mig att Gustav viskar i yoga. Så det var från en hit till en nära. Och fallet det öll jag väl alltså. Men det var en oversikt. Och så var han inte möjd. Ja? Och här blev han lite att säga. Och ta kom tomlöjden in i. Att säga att det här är det som nöktar ger till fullna. Som människa. Det gör det inte. Och det var helt otroligt att det var störst. Han jottan han gav om tea fyrst og hvordan han så langt setter hans ned som vi tar av tos om i det. Ja. Men det har blitt så fjerst for honom. Det var akkurat som at han den naturlige menneska sier til at det var ikke til uttøy som jeg kom til meg. Og det var forskjellige ting som han kom fram vid. Mm. Och det har öllt det att jag har sett intryck av mig, men jag har så ångat hitta en attor. Nej. Den personen. Men väl mestes att han kände till det som var fullt nöktad gerant. Mm. Evangeliet. Ja, ja. Kände till det. Ja. Och troet tog i. Akkurat, ja. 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 Så det är öllan näkv och i heimen kan bjöva, så är det stilla vi. Ja, ja. Det är så väldigt nöje som går till vår Stockholm. Ja. Som du nevnte, jeg begynner vi som venner og knoppe, er nok det godløse, verdelige gjenter, de var samlige rett hos og god i hjem som nå er, medan vi vantet herrene komme, som han sier tidsbrann, Paulus, ja. Kapitel 2. Ja. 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 Paul, skal du begynne bønnsen av Jokon? Ja. God ferie, vi takk og prøyset her for at vi kunne ha sitt her. For tre og fire, og i hessen gåa verste som tog vi og kattla okken til. Og vi takkar for i høvi her at gjerra at han just hendt han hatt. Ikke tog jeg vidt er å fullkomne til næka, men ta i toviskar ui okken,
så kanst du vi tog i båtskapet som du sender ut, eller som strålar ut fra åkken, at jeg tog bort i åkken, styrstjatt hei, herre, som lønnsast etter, jeg kvila trygt ut her, som nevnte om hentet personen, just nu. Og så hit, herre, hvordan er det så endet, herre, som er evangelien og evologien, herre, og det vil to skal være en gaur ente, og det er ikke noe som ligger i akkurat makt, men her er at det tog en makt virksom til at løye deg inn i hese trygg og havn, som det er trygg av Jesus. Og herre, herre, takk for jeg, Peter, fullkomlig ombrøtter kan skrive han jo så løy som han gjør i brev og så innom. Og ta vidt også om hvordan han var æren. Men han tog vær her og skulle ta alle dem mot deg akkurat ditt likam. Og hvordan mest litt av vær, ta en av nok deg til. Og til måtte løyte han opp sammen ved hinnom som var sammen ved hinnom. Og ta seg vidt her om tøyne atlan vi tar imom her. Takk for det, og takk for disse løter. Og takk for det som øsne stola och nu här som att han hållt att jag vill jag lägga allt det som te har byggt upp. Nyor för fötter tvinnar tär till tärnas herre. Prisa över det för allt. Och Jesu namn är amen. Amen. Ja. Så färd vi att tacka för det. Jesu färd, detta var hjärtamål. Tack för det.